Idag ska vi åka hiss. Nu är vi på Nilssonsberg. Jag ska testa att modernisera. Här borta. Moderniserad här av Vingahiss. Vingahiss. Mördad menar jag. Nu ska vi se hur de menar de faktiskt är mördade. Med Tor. Jag är faktiskt på specialbesök nu. Jag håller den så att inte du kommer med på någon video. Så här har ni gjort med Tor idag. Ja, där är den här lilla trådlösa grejen då. Ja, det gick ju. Här är moderniserad eller mördad. Ja, nu ser jag när jag har gjort här nu. Ja, det är nog någon som är på den här hissen. Det står någonting där. Nej, nu kommer den. Nej, men wow. Här har ni gjort ett bra jobb. Oj, här var det snyggt. Men då tar vi en testtur då. Eller vill ni åka med eller ska jag testa själv? Du kan eller? Åka själv första. Åker du själv första? Ja. Så ses vi där uppe. Där uppe. Avstängd står det. Så här ser de ut. Nu är det på specialbesök med varannan hiss. Wow, de här var snygga. Eller hur på den? Så här är det syskon här. Men nu är de faktiskt mördade. Jag ska få maskinrum här också. Wow! Den där levelingen är absolut himla effektiv. Det där maskinrummet, det ska vi nog få ta en titt på sen. Avstängd. Vingahiss. Nej men, jaha, nu åkte de ner med den tror jag. Den är jättetyst. Här har vi aldrig filmat innan när det är syskon här. Det här rummet kanske finns för maskinrummet. Här är ingen knapp. Knapp, utan de är där nere, vi har fått specialbesök med Vingahiss, Vingahiss. Vad snyggt det blev här med Tor, jättesnygga. Nu är jag glad för jag har faktiskt knapparna till de här, så det är inte så dåligt ändå, eller hur kan det sägas? Jättetysta, mycket tystare än vad det var innan. Jag hör ju knappast hur de åker. De är så tysta, de här. Nu kommer de här. Jag ska kolla på den här levelingen. Här kommer den. Kolla på den här levelingen. Hur effektiva de här är. Intelligent. Kolla nu. Kolla nu. Där är levelingen. Kolla. Total effektiv. Så. Nu har jag den här rullande så här kameran också. Vill du gå i maskinrum eller? Nej, det är där inne. Kan vi titta maskinrum så gör jag gärna det. Lite inspektionskörning på den. Det är därför du står avstängd på den. Kör de inspektion på den? Mm. Här är maskinrum, ja. Wow, maskinrum för Nilssonsberg. Wow. Så här ser det ut. Där är en sån där liten låda då som vi kollade på innan då. Så ser det ut, ja. Och där är den nya SIKO-motorn då. Där är den nya motorn. Det här är den gamla motorn. Är den gamla? Oj, men den är så växellös, ja. Det här är en växelmotor. Mm. Där har den växellös. Så nu står det 1947 eller någonting på den här, då? Så nu står det. Det gör inte det, men det är ju 1947 den är ifrån. Får man ta en titt på Tor här också. Här ser Tor ut. Nu åker den. Ja, så det är direkt uppet in i schaktet så också. Det var intressant. Så här är då Tor. Och så är det touchskärmsdrift. Så här ser Tor ut. Ja, nu startar fläkten för. Där ser vi exakt var hissen befinner sig nu. Upp, ner och dö. Och så effektiv levling. Ja, alltså det här är en av de bästa styrningarna man kan få. Idag. Här ser du hur skåpet ser ut. Där är inspektionskörningen. Och där är transistorstyrningen. Siel Abeck. Ja, det är ändå ganska mycket hoppussla från olika tillverkare det här. Kan man köra den härifrån också, eller? Aha. Det är som man kör dem, alltså.
mätare där nu så det inte sticker ut. Nej, motorrummet där. Det kommer den här igen. Hör vi att fläkten sätter igång där i. Kolla på den här levlingarna, hur effektiv den kommer vara. Där är motorn, så här är det ju på din som sfär. Där ser man att den är en dörrzon där den blinkar till. Kolla nu, levlingen. Som en kingla Marconic. Det där är vad jag menar, att de stannar så effektivt. Typiskt Thor. Jag vet den där lilla runda grejen för någonting där egentligen. Är det någon som vet det? Den här? Ja. Det här är en bypass switch. Ja, för säkerhetsbypassen då. Ja, det är för att bygla schaktdörrar och korgdörrar. Ifall man måste göra någon... Ja, precis. Ja, jag gillar det här touchskärmsinterfacen här också. Det är häftigt. LCE vet jag ju ganska mycket om. Så att det bara man... Tor verkar ju som man... Ja. Han har nog gett ett anrop där, säger jag. Är det så man skickar ner den alltså? Nu går den. Ställer ner den där så länge. Ska jag ta den till? Ta den. Det är lättare. Tor. Här är en fläkt som sagt. Men de är ju mycket tystare än de gamla LCE-erna redan. Ja. Definitivt. Nu kör du den till Andrén. Har man testat att köra upp den eller från igår? Det är bara att dra ut och trycka. Ser du först där, ja. Och så kör vi åttan. Vi ser. Den. Den, ja. Tor. Man hör att den där fläkten liksom varvar upp så där ibland. Där den... Det här får specialbesök. Maskiner om i Nissan Sverige. Det ska vara spännande att se en M-serie sen hur de ser ut. De är jag jättenyfiken på. Det kommer den, kolla. Ja, totalt epic. Det är epic. Okej, okay. Ja, men ska vi gå och kolla en M-serie nu då? Oh, maskinrum. Ja, jag tänker att vi går vidare om det går bra. Kolla nu. Oj, M-serie. Definitivt. Är du nöjd med det nu? Ja, Thor. Nu har vi sett hur Thor ser ut. Jag såg inte på märkskylten här. Ser du årtal på den här? Jo, jag kollade om det såg 47 där, men det gjorde det inte. 1947. Jag kan inte stå på den. Säkert 1976. Står det där? På den. Ja, då är det 1976 så då. Så det är ju inte originalmaskinen detta. Får jag ta... Vad sa du att det stod det? På den skylten. Nu är den upp och ner på talen åt andra hållet. Den står det, ja. 1970... Så det var 19... Akta huvudet här nu. Ja, så det inte kommer in. 1976 så är det, ja. Ja. Nu är jag nöjd med maskinrummet på den här. Så då åker vi ner då. Så de gör någon inspektion på den här, eller vad sa du? Nej, det satte lite service på det. I specialläge bara, eller? Lite special... Du ska få kunna kolla. Ja, det tackar jag för. Men den ska vi sätta sig i drift nu, antar jag. Den... Det går tekniken hit. Sätter igång den sen. Man kan ju säga att detta är ju den nyaste. Ja, och det är väl bara denna hissen som är... Nu har man bestämt sig från BRF att så här vill man ha inredning och allting. Så vi gjorde en testhiss åt dem först. Ah. Och de är verkligen nöjda med hur detta ser ut. Och får de lika på de andra ställen. Alltså, de är ju snyggare, är de ju. Ja, det är de. Och de är ju effektiva med tanke på att det är Thor också. Jajamän. Oj. Entrévåning. Ja, det är ju effektivt alltså, det är det. Och här har du de här touchless-knappen. Och så den är då touchless på ett sätt då. Att man bara ska kunna... Ja. Ja, det är ju jättehäftigt. Det var Thor. Nu går vi till... Nu ska vi kolla en originell. Då tar vi och kör en originell nu då. En serie. Ja, det tyckte jag såg jättesnyggt ut. Jag vill säga så rätt.
Okej, nu ska vi testa. Ni kan vänta, så ta, det är bara upp och ner. Vi behöver inga maskiner de här. Så jag bara ni kan vänta så bara jag tar. Här är en till nyligen Tor. Jättehäftig. Det här är en originalkär, men de har inte byggt inredning på den här än. Nu måste jag få knapparna ifrån. Oj, den där smäller. Kolla hur spektakulärt det är här. För den har högt tak. Sist var jag här så var den inte klar. Se. Touchknapp på utsidan. Och så är det Tor här inne då. Jättesnyggt bra gjort. Nu står vi upp den här gången. Vi får våningsvisa den. Skyddsplatsen är till och med kvar på den här. Den är inte klar. Den har varit driftat idag. Bara för några minuter sedan. Inga hiss. Har gjort det här. Jättesnyggt har gjort det. Alltså det här tycker jag är snyggare. Tor och den här inredningen. Våning 10. Maskiner de där. Luktar bränt. Åh, det är det. Jag har bränt den här. Det här var bättre. Mycket bättre. Nu ska vi kolla på lämningen här. Totalt effektivt. Japp, ska vi ner då i källaren eller ska vi ut då? Nej, vi går på utsidan. Vi går på utsidan. Här är här. Ska ni åka? Får man åka? Ja, helt ny. Vi har testat den. Du är första som åker. Du är första som åker. Jag har funkat upp till nionde våningen. Tack så mycket. Vi står här uppe. Nej, jag skojar bara. Jo, då. Du åker på egen risk. Nej, nej. Det är bara att trycka på nionde. Ja. Ska jag testa då? Ja. Maiden Voyage. Tack. Nu pausar jag den igen då. Så, kameran väntar lite här nu. Nu åker jag upp ny kamera, men den verkar filma nu. Så vi hoppas att detta går då. Originell, inte mördad ändå. Oj. Nu har vi bara gå in i dörrarna här. Nu har våningsvisaren, sen här kommer jag få. När den är hård, det väntar lite, jag måste göra om här. Nummer två, det var fel på nya kameran. Epic. Nu ska vi åka originell. För sista gången. Här har vi ställt en safe line helt nyligen. Den här går ner längre. Nej, epic. När de här är bättre än Tor, det kommer inte de få vinga hiss till gång, men det är bättre än Tor. Definitivt bättre. Vi ska in i maskinen och möta den här sen. Här var jättelågt och fint på. Jag sa ingen knapp. När kommer jag få? Eller inte de där, men jag har fått. Liknande. Det är en svär sju än. Nej. De här är bättre. Det är synd att de blir mördade, men den är jättekul att jag får knapparna. Den är bättre än Tor. Det är mycket bättre än Tor. 2003. Vi ska se om man vinner dem här. Epic. Den fläkten får man. Nu ska vi gå ut här och ska de få åka ner med den där maskinrummet så vi nu ska få gå in och kolla här. Originalmotorerna från 1977 är det sopsugan. Det där kan man göra det här. Vi ska inte göra det för att tappa min nya kamera här. Totalt himla epic. Kan även säga att det är bara en hiss har dem. De är bättre än Tor. Definitivt bättre än Tor. Ops! Vad händer där nu? Den klickade till jättehögt. Ja, här inne låter det mycket mer.
Innan du öppnar ska jag bara ta en... Ja, så här ser det ut. Så här ser det ut innan. Ska jag bara filma 2003 här då. 2003. 02. Här har du omron. Och här har du styrningen då. Så här ser de ut. Den ska tyvärr bli mördad. Där har du LCE. Och här har du omron. Så ser de ut. Fläkten åt på den. Så jag ner. Jag vet inte om man ska kunna köra den. Trycka på den knappen där. Men jag vet inte om man vågar göra det. Trycka på den. Där ja. Där tror jag. Så. Vi ska se. Annars kanske någon kan se. Där. Där står det ner. Där. Nu händer någonting. Nu ska vi få se på Epic hissar här. Originalmotorn från 1977. Epic Omron. Och Epic LCE. Mycket bättre än Tor. Nu. Epic. Mycket bättre än dumma Tor. Som de ska sätta in här. Så den blinkar på en dörrzon där. Där har du det pipet som jag pratade om. Då. Där har du en Omron. Där har du en LCE. Så här ser de ut. LCE Omron. Så här ser de ut. Det ska vara en bild på. Så du kan gå och trycka upp den också. Epic. Älskar den här. Där ser du kartboxarna. Ja, jag är nöjd. Så, Konemsias. Maskinrummet för dina syskon. Jag var åt syskon här. Den här kommer jag sakna, verkligen. Alltså. Så, jag vill åka ner då. Ja, det kan jag göra. Oj, nu slår jag i dina syskon med det här, så de här kommer jag sakna, de här. Bättre än Thor, definitivt bättre än Thor. Vi ska se om vi kan ta en till. Så har vi klara här. Ska vi bara hämta knapparna här sen. Nu fick vi äntligen se maskinrummet och sådana här fungerande. Innan de blir mördade. Kolla, kolla den här våningshusen. Sen där kommer jag få i min samling. Då, kolla nu. Nu piper det till. LCE. LCE Omron. Epic. Så jag kan få dem att lysa sen. När jag får mina. Vi ska hämta dem idag. Jag har fått knappar till dem. Så jag fick idag varje hiss här. Epic, de pratar om när de ska bli när de blir mördade. Vad gör de för någonting? Nu kommer den. Vi fick se maskiner med till den här syskon med LC och Omron. Ner blir det. Uppslag. Nej, nu så blir det ner. Det var jättekonstigt. Så. Nu ska jag bara filma, nu slocknar bara. Okej, nu ska vi bara filma när den stängs. Och så tar vi kanske se om vi kan ta en till. Eller om vi ska gå och hämta knappar. Så där sitter jag. För vi sista här. Upp ner. Nu är jag på Nilsonsberg 10. Här luktar konstigt den här hissen. Någon parfym. 9 var jag bara för den här. Sista, vinga, varna hissar hand om dem. Men jag tar inte en Fredrik någon gång va? Som är TMS 50, jag vill ha en TMS 50. Nu ska vi... De här var de första vi filmade var på Nilsonsberg.
Jag ska få knapparna. Snygga. Jag tyckte de var snygga när de var torröna i interiören fortfarande, men det här är min epik. Och jag ska få en sån här sats. Nu ska vi gå av här så ska de ta maskinen upp, öppna upp. Ja, det här var intressant. Det var bra för sådana också, för den maskinen var inte annorlunda för. Den här låter mer. Här maskinrummet kommer att vara spegelvänt för den här. Sopnedkast. Taklar är 1947. Det är ventiler. Trots att jag fick se maskinrum här på Nilssonsberg. Det var jättejättigt för mina syskon. Nu ska vi ta sista maskinrummet här. Sen ska vi hämta knapparna. Nu kommer de upp här. Tjena. Maskinrummet kommer nog vara spegelvänt för denna, tror jag. Det var det vi tog denna med. Ja, nu är vi på vinden och grejer här. Jag ser detta, man. Oj, här var ventilation. Oj, någon har lämnat LC-en uppe. Det var inte bra. Den är upp här. Oj. Någon har lämnat LC-en uppe. Inte så bra. Då skulle någon kunna gå och trycka ner den hela vägen till tvåan upp igen. Så. Vi ska ta en sista titt här för den här. Lyssna nu. Jag kan se dörrzonen. Då blinkar den lampan och så klickar det. Motorn där. Epic maskinrum. Jag hade velat... Och så ska den upp igen. LCR där. Du ser, när jag öppnar dem här så öppnar de åt fel. Det är 2002 är den här månaden så här. Det är 2002 är den här månaden så här till de här. Den är faktiskt äldre. De är från 2002. Nej, så den här är till de här äldre än vad de andra är. De är äldre än vad jag trodde. De är från 2002. Så nu innan jag åker, innan vi går här, så skulle jag vilja ta en tur med schacklyset på mig för att se hur det ser ut om det skulle gå. Innan. Så om jag bara kan åka upp på den själv med den här, så kan ni booma igen där sen. Nu ska vi ta en tur med schacklyset igång så att så vi kan se ut i schacklyset när vi åker. Nu ska vi se här om man kan se någonting när man åker. Jag kan inte se så mycket tyvärr. Alltså det är inga schacklys. Jo. Man kan se schakten när man åker. Ja, vi tar. Ska vi ta en titt upp i schakten här nere nu? 2002 är den där från. Nu ska vi se. Kan vi se ner här? Vänta lite, nu ska vi se ner i grottan här. På den här syskon på hemsäst. Det är inga fotboceller här. Jag kan inte... Där ser vi ner i gruppen. Så ser det ut här. Där man kan ställa ny kamera, men jag vill inte stå på här. Det är gamla grejer, 1947. Jag har bytt ut dem nu när det blir, nu kommer det bli tor här. Då ska vi ta en bit upp i schacklet. Nej, nu släppte de schacklysa. Okej, jag släppte den. Jag släppte schacklysa, okej.
totalt epic med LCE och Omron. Totalt epic maskinrumsdesign. Jag trodde inte de var byggda på det sättet. Tänk sen när jag kommer fram dem och han in som fraktions av. Då kommer vi sätta tillbaka den här syskon eller hur kan så ska vi ta bort skit. Tror vi. Åker vi ner igen. Ja, ni kan åka med om ni vill. Sista gången vi trycker på den. Du borde inte kolla. Vet du om det är? Ja. Sista turen. Nu är vi helt klara med de här. Nästa gång vi är här då kommer det vara tår. Om några veckor. Nu är tår. Nu ska vi gå och hämta napparna. Kan vi gå först då? Ska jag ta en film när den stängs. Så. Nu. Här är den. Vinga hiss. Vinga hiss. Så det var dem. Rest in peace till dem där. Nästa gång vi är här så kommer det vara tår. Så. That's it.